Hallå gamers, du är ute och välkomna med mig Smutsen. Vi spelar Resident Evil 7 och vi är, om jag minns rätt, Zoe och inte Mia som du stod i, vad heter det, introt när jag laddade upp där. Vi är utanför den här stora jävla feta båten. Vi kraschade ju, eller det kom ju någon form av monster. Ja, vi ska väl upp här. Crawl. Springer vi. Vi har ingenting mer än strange bottle. A strange bottle that you found in your pocket after waking up at Baker Estate. It's probably important. Så att det är det vi kör på. Så dyker upp något litet kryp, då är det bara, då måste vi dra järnet. Med tanke på att vi har ju liksom ingenting att försvara oss med. Så det är bara... Hello? Who are you? Ethan! Just precis! Det är nästan lite lostvarning där med lite... Typ det här svarta röken som kommer och fångar upp, men okej. Okay. Ethan. Eaten. Frågan är om jag kommer potentiellt kunna hitta några saker med henne. Jag tror inte det. Men vi är på den här fartyget. Det känns som att det är... It's where we are! Turn the wheel of doom! Ingen fucking jumpscares då. Åh, tack, hon hade en ficklampa också. Skönt. Okay. Jag är beredd på att bli skraj. För jag har ju, jag kan inte försvara mig. Jag hatar såna grejer där jag inte kan försvara mig. Hello? Kan inte komma tillbaka, finns ingen mer. Ser ut som det är någonting till höger där. Okej. Kommer det vara någon gång när jag vänder mig om så här, då kommer det vara. Kommer det vara någon jävel där? Hello? Is it me you're looking for? God damn it! What was that? What the f... Oh, just precis. Okej. Okej. Jag förstår vad det handlar om. Prusit gesundheit eller något sånt. Ja. Man springer inte så fort i det här spelet när man väl springer. Nu har vi kommit till den här delen av spelet där det verkligen är mörkt. Som vi inte haft det innan. Förut har det alltid känt som att vi haft någon typ någon form av ljuskälla innan. Medan nu... Tog det stopp, höll på att säga, men det fanns en liten väg att krypa igenom. I och med att vi inte har någon vapen eller hälsa så känns det som att det skulle vara very unfair, orättvist av spelet att sätta mig i allt för svåra utmaningar nu. Nej.
Såg ut som att de skulle typ gå ner i källan där. Maybe it belonged to the crew. Creepy. Bara om jag inte kör några jävla quick time events här framöver, då kommer jag vara fucking jävla pissed. Jag trodde faktiskt att det skulle vara något creepy lite skit där. Okej, bra. Det tog verkligen stopp där. Det såg ut som det. Jag ville bara kolla att det inte var någonting. Tre dörrar att gå mellan. Och den här borde... Okej, det är våningen nedanför vi ser. Här var ju någon form av... She's inside me! She's inside everyone! Jag antar att det är Evelyn de pratar om. Hello. Whoop. Så länge inte vi direkt hittar några saker så känner jag mig ganska safe på att det potentiellt inte kommer vara någonting mer än att jag ska typ springa och gömma mig. Ja, då tar vi nästa dörr då. Journal, crew register, Captain Ed Carlyle, Paul Fitzgerald, Giovanni Finetti, Clark C. Walsh, Dwayne Chalmers, Jim Stockman, Gerald Waddell. Okej. That's the crew that died. Vänta, hur många... Det här då. She's not my child. Okay. Hur många är det då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Då har vi potentiellt hittat två lik. Då är det 5 kvar då. Kan det vara så bra? Bara... Stängs dörren av sig själv. Bara kolla. Inga dokument. Ingenting att få. Tanker Annabelle. Byggd 87. Evelyn! Are you remembering? What? What are you?
She's fucking creepy. Creepy as hell. Are you remembering? Jag är Zoe, jag är inte Mia, jag är Zoe. Are you remembering? Hon är lite creepy. Där var, okej, den var rakt framför mig, jag såg den inte. Fan, ingen jävla jumpscares här nu. Då låg den till, då är det tre lik vi har hittat. Inga herbs, ingenting. Alltså, som jag sagt, så länge vi inte stöter på någonting så är det vapen eller sånt, så är jag ganska trygg. You said we could be a family. What are you talking about? You said! Wait! Oh god damn it. Nu är det mycket skit att gå igenom. Jag letar efter Ethan, det står klart och tydligt. Men vi tar högervarvet då istället. För när vi väl hittar Ethan igen som har all... the laundry room, alla vapen och allt sånt där så... Oh fuck shit! Fuck me! Run away, run away! Cannot use that. Okay. Oh, fuck me. Fuck me. Okay. Då måste vi alltså gå igenom... Ah, skit. Ah, skit. Jag hör ju att de är här överallt. Fuck. Ah, skit, skit. Wah, skit! Run away, run away, run away, run away. Oh shit. Okej. Okej, hej. Hej. Hej då. Hej. Hej. Vilken jävla slump! Okej. Där behöver vi alltså typ, ser ut som att vi behöver ha någon jävla lockpick eller? Hur mycket fan så... Nej. Hur zoomar jag in? Det gick inte. Okej. Okej. Ingen. Vilken jävla slump att jag bara... Att jag hittade typ... Men då måste vi ha tagit ammo här. Vi kan inte bara få en pistol med två skott. Jag kommer inte kunna döda någon med två skott, fan. Och jävla slump att jag verkligen hittade... Jag tänkte säga det, måste vara en sparplats. Då kör vi igen. Oj, nej, nu tog jag fel. Okej, nu måste vi planera här. Jävla skit, jag hatar att vara försvarslös, ja. Hat. Det är okej om spelet är svårt, men att vara försvarslös, det är för någonting jag finner obehagligt.
Okej, rakt framåt vänster, där mitt i där i stora svarta, där har vi ju potentiellt någonting. Rakt fram, då har vi ju en dörr. Och sen har vi ju en dörr. Så att vi har två dörrar, en öppning. Ja, okej, det är rakt fram som gäller. Det är ingen mening med att skjuta. De kommer komma fram nu, så vi kutar fram och vänster. Om jag dör så är inte det hela världen, eftersom jag får börja där borta. Stäng dörren då. Okej. Nu ska vi läsa lite. It's too late for us, but at least I can let the world know that what happened here. I was on night shift yesterday, so I was taking a nap in the bunk room around noon. I was half asleep, and I heard a kid, a little girl laughing. Or was that all in my head story, faktiskt. I woke up at 19:30. There was some sort of ruckus in the passage. Drew, one of the engineers, came in and said there was something going on down below, maybe a riot. He looked pale in the face. He told me he was going down to check it out, but he never came back. It must have been around 10:08 when I heard the scream. I went out the laundry room to check out the saw Clark being eaten by some sort of blackish monster. The monster turned and started coming towards me. Huge shark-like teeth snapping at its jaw. I screamed like a little girl and ran for it. Now, I'm huddled up in a bunk room, shaking as I write this. There's a whole host of those creatures lurking in the passage now. I can still hear screams now and then, but there's no way I'm going out there now. And that's it. I've written everything I know. Giovanni Finetti. Men det kändes som att det kom ett monster där. Det verkar inte finnas någonting där i mitten. Vad står det då? Look for a fuse. Okej. I och med att vi fick den här psychostimulant. Yes. 1, 2, 3. Jaha, just det. Vi... Kör vi det här rummet då? Dear Janet, how's it going? I guess half a year or so have passed by the time you get his letter. Life is boring here. Day after day, just same old sea. Although there's one thing that's different this time. We have some passengers sailing with us, which hardly ever happens. It's a couple with a little girl. I think they're distant relatives of the captain. Imagine traveling on a tanker instead of a passenger ship. They must be hard up. I tried talking to the little girl earlier, and her dad shot me this nasty look. What's he so worried about? Now that I think about it, the captain said he didn't even have any relatives. Maybe I'm overthinking this. I miss you, love, Jim. Är de på andra sidan, eller? Okej. Ja, det är bara in här och leta då. Ta en vända till. Okej,
kan ju undra vad... Jag behövde ju ha någon lockpick. Hittar ingen lockpick här någonstans. Oj, jag är lite skadad. Wow. Okej. Okay. Det känns som vi har letat överallt. Vi har, ja, vi har en väg till. Men nu hittar vi diffuse. Okej, okay, nu springer vi här igenom. Vi vet om att det kommer någon... Blackish monster-ish is... Yes, save! Ja, framsteg. Hide and go seek. Framöver då? Ser ut att vara någon jävla lockpick-grej där. Men nu hittar vi diffuse. Eller hur? Ja. What? Machine gun här, men jag hittar machine gun. Nu kommer jag hitta machine gun, grymt. Men jag säger så här då, tack för att ni tittade på mig smutsen. Vi syns i kommande avsnitt, nu signar jag ut. Härligt. Glöm inte att kommentera, tummen upp, så syns vi i kommande avsnitt. Game on!